Hej och välkommen till dagens avsnitt av Bedrock. Nej. Det var en creeper. Okay. Nu sprängde creepern bort halva våran väg här. Vart tog vägen? Fan vad onödigt. Ja. Åh, vet du vad? Det är Blood Moon. Vi går härifrån. Okej, okay, så vart... att vi lockar till oss mer creepers. Ja, vart ska vi bosätta oss? Varför är det rosa? Ja, det är någon som har varit rolig. Alltså shit, vad mycket mobs det är. Det här kommer bli jättetråkigt. Här? Av den klanledningen, jag är lite rädd. Du är lite rädd, ja. Ja, jag vet inte vart du har tagit vägen heller. Jag är uppe vid farmarna, men det är så mycket mobs. Ska vi verkligen göra det här? Är du säker på att vi ska göra detta? Du, det är creepers överallt. Jag vet inte om jag vill ha creepers här nära hemmet. Nej, men då fly! Ja, jag run flyr. Like the wind. Like forest. Run forest. Åh, titta. Blackberry crop. Ja, jag planterar lite sådana överallt där. Ja, sen har jag gjort lite carpenters block här random i... Ja, men det är för att vi ska sätta ner... Okej! Säger du. Det här är någon quicksand, rare quicksand zombie. Han dogade. Nu han släppte byxor. Ah, ett par practical protection. Du, jag funderar på om ska vi gå ner i våra lilla... Hål. Det är våra lilla nej! Hål. Nej! Det enda jag begär är att du inte spränger massa creepers. Okej. Okay. Vilket hål ska vi gå in i, sa du? Vårt hus. Vad fan har de det gjort? Det här går verkligen inte att sova bort alltså. Nej, det gör inte. Vad har de gjort i enchantingstugan? Aj, jag vet inte. Aj. Vad är det här? En manapylon. Manapylon? Två manapylons. Men du, vart alla våra böcker tagit egen? Jag vet inte. Aj! Kan du sluta gå och spränga massa saker? Är du snabb? Ja. Där har vi inte gick upp här. Hoppa upp på träd eller någonting. Det var ett hål i marken. Du. Ja. Vad fan? Varför skjuter? Vem skjuter på mig? Vart sprängde du den där creepern? Utanför något hus. Utanför något hus? Ja. Nej, du skojar. Nej. Sprängde du precis hål i någons hus? Nej, inte så mycket. Och det här är anledningen till att Figgen inte ska få spela Minecraft. Vadå spela Minecraft? Varför då? Nej, det blir bara otrevligheter. Okej. Okay. Det får ju stå för dig. Vart är hålet du sprängde upp då? Det var mer på vägen kanske. Någonstans där du är ungefär, tror jag. Jag har slängt in mitt hus här så att... jag vågar inte gå ut. Jag undrar varför vi inte har några bokhyllor kvar i vårat... Nej, det tar inte jag ansvar för faktiskt. Jag fattar ingenting. Nej. Vart har alla bokhyllor tagit vägen? Jag vet inte. Whippy. Fan, är det Softy som vart här härjat nu än, eller? Jag vet inte. Jag blir förbannad ut. Hur länge är det Blood Moon då? Är det 10 minuter, eller? Ingen aning. Känns som att jag pausar inspelningen så länge. Hopp. Nej. Det är en spindel som har gjort mig blind. Nej, det här är otrevligt, alltså. Det är inte så att det är så här... jättesvårt att ta sig undan när man har såna här hopp-i-hopp skor som jag har. Boots of the Traveler. Mm. Men det går ju inte att spela liksom. Du vet, Jinx har en liten village hemma hos sig. Ja. Jag ska se om jag kan hoppa upp och visa folk den. Jag kan pausa inspelningen, sa du? Ja, men käft, lugna. Okay. Och det står 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zombies. Okej. Och vill ner i hålet. Det är nu vi ska släppa ner alla zombiesarna till han. Så när han loggar in nästa gång så är det fullt med zombies i lägenheten hans. Han ska vara snäll, Whippy. Det ska man, ja. Vi pausar så länge här så kommer vi tillbaka när det faktiskt går att spela det spelet utan att det är helt rött och fullt med hopps. Oj. Hej och välkommen tillbaka till Blood Moons erans slut. Nu ska jag visa er gott folk varför man inte, ni kanske undrar varför vi inte spelar på Blood Moon när det är Blood Moon och vi loggar ut och kanske låter det vara. Därför att när Blood Moon kommer så ökar typ
spawn-rater av mobs med gånger 3 eller gånger 5%. Eller nej, inte 5% utan gånger 5 eller gånger 3. Och de spånar mycket, mycket närmare. De spånar typ tätt intill, typ i ryggen på en. Här har ni ett litet hål som blev av ett par creepers för att de spånade i ryggen typ. Eller ja, för att de... Sen har vi ett hål här borta. Det missade kanske det här huset precis. Ja, och sen har vi ett hål här vid Jinxhusen. Så har vi ett hål här som jag har börjat bygga igen vid vägen här. Här. Och det är anledningen till att folk säger, men ni kan väl spela ner Blood Moon så vi får se hur det är. Ja, fast nu har vi spelat i 5 minuter så att nu vet ni... Vi blev ledsna. Nu har ni sett hur det ser ut i 5 minuter. Och det är anledningen till att det inte blir något mer Bloodborne-spelande. För att jag vet inte varför den där modden är med alls faktiskt. Vi är lite fega. Nej, fega. Vi vill inte förstöra halva jävla stan genom att göra hål i den. Nej, det är sant. Alltså det är inte så att man dör ju inte. Jag dog liksom inte. Nej, ingen av oss dog. Nej. Men det var väldigt mycket destruction. Sen gick du in och gömde dig i ett hus också. Ja, det gjorde jag. Annars hade jag nog dött. Men det är väldigt mycket förstöra. Så nu, gott folk, får vi ägna halva detta avsnittet eller det hela att... patcha ihop den här skiten. Ja, precis. Att laga förbannade vägen igen. Och nu har jag såklart inget dirt kvar. Vart har den tagit? Där har vi lite trappor. Där tycker jag vi kan ta med oss. Vad kan vi ta med oss mer då? Vi kan ta med oss lite... Vad tar vi med oss från det här? Vad tar vi med oss från det här? Jo, vi tar med oss att Blood Moon är jävla skit. Det är ondska. Det är ondska. Jag går över till, just det, det var en annan ställe som det var ett hål också som jag glömde visa. Det var ju den här vägen upp här. Så fortsätter att bygga på lite här. Det är inte så roligt med Blood Moon. Kanske häftigt första gången liksom, och sen är det inte så jävla häftigt. Sen bara, mobs, spåna en massa mobs. Här uppe är ett hål i backen för att du spängde av någonting. Ja, det är inte möjligt. Det är inte bara möjligt, det är så. Okay. Jag är inte på plats så att jag kan inte uttala mig riktigt. Det kan du inte, nej. Nej. Ska vi se. Jag hittar en båge. Unbreaking 3, Infinity 1, XP Boost 2. Det är trevligt. Det låter jävligt trevligt. Du, vi måste ha dirt. Har vi något dirt i våra där hål här? Vi har massa dirt i hålet. Då kan du bygga igen... Hålet. Hålet. Vart är hålet? Vart är dörten? Höger sida när du kommer in. Ja, här var det absolut ingen dört alls. Okej, tog jag all dört då? Det är mycket möjligt, så att här finns det ingen dört alls. Det är 36 dört kvar har vi. Nice, det var ju jättemycket. Jag har redan använt en stack till ett hål. Vi höll på med Thormcraft, gjorde vi. Ja, det gjorde vi. När vi blev avbrutna av Blood Moon. Vad hände där då? Du, vi måste... Det här räcker ju inte. Vad har du gjort här? Vadå? Vi får... Har jag gjort något nu? Vi får fortsätta med vägen i cobblestone då. Ja, jag har bara dörtat igen hålet där. Ja. Jag fortsätter lite med cobblestone då. Men det måste ju vara något annat än cobble också, eller? Ja, det är väl gravel har vi gjort också, trappor. Så. Halva världen förstörd för att vi var inne i en Blood Moon. Ja, då har vi inte ens inne hela. Åh, nej. Thormcraft, ja. Du, jag har fått en questbook i mitt inventory. Har du också fått det? Ja. Varför har vi fått det? Därför det är en ny mod, då. Det är en ny mod, ja. Ja. Ska vi kolla? Klick here to start. 9 quests. Och vi har låst upp 2. 9 quests in total. 2 unlocked. 2 quests available for completion. You are currently not in a party. Wow, yeah. man kan gå in i ett party här. Create party. Så. Jag har gjort ett party. Invite player. Chris Whippet. Ja. Invite. Oh. Invite error. Okej, okay, jag party, måste. Party, ska vi se här. 100% done har han gjort här då. Figgen. Figwhip hette ett party. Ja, det gjorde jag. Hur går man med i ett party då? Ska vi se. That player is already in a party. Party list. Jag gjorde ett party. Disband party. Oj. Hold shift, control while clicking to shift och control. Shift och control. Så, nu kan du invita mig.
You're in a party with one player. Okej. Okay. Ska vi se. Chris Whippet. Med I. Så. Tjoff! Invited. You have M1 party invite. Tackar, tackar. Accept. Så. Ska vi göra en quest nu, eller? Ja. Nu ska vi se. Party blah, blah, lives. Jag har kollat i noll massa lives här. Reward setting. Multiple rewards. Ja, tack. Life setting. Shared lives. Jaha, så vi har shared lives. Det känns sådär. Click here to show quest. Då ska vi se. Eternity. Eternity. Mod that always be there no matter what eras you choose. Okay. Two quests available. Open. Då ska vi se. Vi ska... Oj, shit, pommes. Create blah, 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 blah. Provide a tribute to the awesome. Så att en diamant, en block of gold och en iron ska vi ha. Var ser du det? Om du... ska vi se, måste jag backa. Hur fan backa är då? Först klickar på första sidan på svampen. Som är egentligen en tårta. På svampen? Ja, jag klickar här så start står det. Det står ner. Open, står det. Eternity open. Ska vi se. Och sen show quest och så eternity trycker du på den open, ja. Ja. Och då ser du träd. Ja. Och då har du... Säg inte träd. Det, ja. Ja, fast det heter träd. Ja. Ja. Sen important people are important. En diamant som blickar till höger. Ja. Så när du trycker på den, då ska vi då samla ihop de där resurserna och sen submitta dem. Menar du att det där är questen? Ja. Du tror det? Nej, jag vet. Så det, är inte, det är inte så att du är faktiskt den första i trädet. Jo, det är den första. Oakwood, nej det är inte den första. Uh-huh. HQM and you är ju den första. Samla Oakwood typ. Du tror inte att questen består av det första Jaha, du gör? Jaha, okej. Okay. Jag trodde det var att varje sån hade en egen där till höger. Men då samlar vi Oakwood. Det första man gör är att hitta diamanter liksom. Ja, då samlar vi Oakwood. Vad är problemet? Jag vill Oakwood här. 100% så. Och den räknas då för mig också, eller hur? Det... Ska vi se. Kanske gör. Ja, 100%. Ja, nu då? Bla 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 bla. Detection task. Så, nu är det crafting task. Nu ska du göra Oakwood planks, en av det där. Åh. Kan du göra det? Vet du hur man gör? Ska jag hjälpa dig? Så. Ja, så. Och så, consume task. Då ska vi se. Tack, bla, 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 player hand, bla. On, can also use it, bla, bla. Manual submit trycker du på då bara, tror jag. Consume task, manual, submit. Så, claim reward. Wow! Big backpack eller big workbench backpack. Jag trycker på claim reward, men det händer inget. Jag tror att de ligger i ditt inventory faktiskt. Okay. Båda två ligger i ditt inventory. Se där. Fan vad coolt. Det var roligt. Det var roligt, roligt. Så, då lägger vi dem där. Nästa quest då. Ja. Då går man tillbaks och så går man på basic needs. Då behöver vi cobblestone, oakwood och iron ingot. Cobblestone kan vi ordna ganska enkelt. Ja, det är bara att hugga lite i backen typ. Om du fixar kobbel, fixar jag oak. Ja. Yeah. Fixat oak. Jag fixat kobbel. Jag är inne i vår grej. I våran grej? Yes. Nej, vadå? Oakwood? Jag har 0 av 16. Men vänta nu, 0 av 16? Jag har ju 4 stycken på mig. Hur funkar det där? 0 av 16? Jag tar väl ett gäng till då och får se vad som händer. Det kändes inte så legit. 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 Ska vi se hur många jag har nu då? Så! Nu är det bara Oakwood kvar. Oakwood 0 av 16. Jag har 14, ja, okej. Okay. Nu går solen ner då. Så, skit i solen, vi questar. Okej! Så, nu ska vi se. Nej, men vadå? För fan, jag har ju Oakwood 0. Måste du plocka dem då, eller? Jag vet faktiskt inte.
Vart är du någonstans? Om du trycker manual submit måste du göra först. Måste man trycka på någonting? Ja, så. Jaha, så. Claim reward. Yay! Fick du också reward nu? Ja, då eftersom vi är part. Sätt ut crushern här då. Två crushers. Hur fan funkar det här då? Ska man lägga i... typ en kobbel? Nej, men typ en järningott här. Typ koppar, kopparår. Kopparår. Vi kanske ska ha lite... vad heter det? Oj, det där var ju dumt. Cool, okej. Okay. Jag lägger lite sånt där. Vad händer du då? Kolla nu, nu krossar den. Åh, oh, jäklar. Den blev hela två copper dust. Åh, oh, epic. Oh. Och jag fick ytterligare en big backpack. Ja, jag tar och dumpar allt det där i en låda. Oh my god. Ja, jag tar också och dumpar av mina backpacks faktiskt. Nu ska vi se. Basic gear. Nu ska vi göra iron sword, iron pickaxe, iron axe och iron shovel. Iron shovel har jag faktiskt på mig. Det tycker du vi ska göra. Men vi måste crafta det alltså från scratch. Det måste vi göra. Och jag kan göra svärdet här. Jag har iron på mig så det var svärdet. Yes. Har du pinnar? Oh yes. Då får du iron här. Upp. Om jag har. Nu plockar du upp iron. Då ska jag bygga för någonting. Du ska göra en pickaxe och spade. Jag ska göra en pickaxe och en spade. Och en yxa. Så jag ska göra allt. Ja, jag har redan gjort svärdet. Pickaxe, spade och en yxa. Så. Nu då? Crafting task. Oj, shit. Okej, okay, sätt igång med armor. Har vi mera järn? Så. Jag kan gå och kolla om vi har i mysan. Så, jag behöver bara till... Vi hänger med igen. Det har vi inte, nej. Men jag har vi har 12 iron i chosen som vi kan smälta. Jag la ju in järn här precis. Järnspikars. Där la jag... Åh, det ligger en koppar chosen där. Kan vi... Har vi något kol här? En kol får räcka. Så. Då får vi 8 järn. Har vi verkligen ingen mera järn här någonstans? Jo, jag hade 13. Till, som jag, ja, jag får jag slängde in det i ugnen. Det var, ja, men alltså färdig smält. Nej, det har vi inte. Nej, 51 stycken har vi här, så jag tar dem då. Okej, okay, det går bra. Och så var det legs. Så. Nu då. Då ska vi se. Claim reward. En lava bucket fick vi då. Vad fick vi mer då? Vi fick en sån här forge. Oh. I like this idea of this forge in the universe. I like this. Jaha. Idea. Ska man använda dusten i det kanske? Förmodligen ska du använda lavan igen. Ja, släng in lavan i den där. Da-da-da-da-da. Och sen lägger vi in lite dust här då. Da-da-da-da. Du tror inte att dusten ska vara i toppen där då? Ja, och så högerklickar du så att det kommer in lava på den. Jag högerklickar den. Så ge mig min jävla lava som du precis plockade ut, tack. Du har en egen lavabucket. Ja. Så högerklickar du på den, så. Ska det vara så svårt? Det var lite läskigt bara att högerklicka med lavabucket. Okej. Okay. Så. Nu så har jag lagt in leddan i den yngre då. Yngre. Den yngre? Den undre! Vad får man då? Då får man... LED ingot. Alltså på riktigt. Vi har gjort från LED ingot till LED ingot. Och det där blir copper ingot. Fishing made easy. Apple core och copper får man. Det var, vi ska göra en fish trap. Det ska inte vara några problem. Vi har ju en fish trap. Ja, jo, men vi måste göra den. Då behöver vi stringa. LED. Ja, och så behöver vi LED. Jag har 3 string på mig. Har du LED på dig? Nej. Då behöver vi gummiboll. Eller vad heter den? Slimeboll. Gummiboll. Jag fixar... Nej fan, vi har ju LED här ju. Ja, trevligt. Eller LED eller vad heter det? LED. Här. Nu gör jag en sån här. Nej, jag har ingen oak på mig. Åh nej. Åh nej, you need more oaks, sir. Jag tar rosa oak.
Funkar det, tror du? Tror du det funkar? Jag vet inte. Jag har ingen... Jajamensan, det funkar det. Nu har jag inget utrymme kvar i min påse här. Så, nu då? Ja, jag löste lite grejer. Då ska vi se. Claim reward. Ah, jag kan inte, jag har så fullt inventoriet. Då slänger vi av all... Varför har jag gjort massa iron shits? Vad ska man med äppelskruttet till? Ska man plantera det, eller? Fan vet jag. Jajamän. Det fungerar som en sapling. Ja. Ah. Det är äppelträd. Ah. Och så har vi hoppers nu. Okej. Okay. Ja, men man kan fermentera sen. Vart planterar du den förresten? Här. Då planterar jag den... för string här. För. Oj. Så. Nu är det slut för idag, du. Nu är det slut för idag. Då får vi fortsätta nästa gång. Fortsätta questa. Då ska vi ge en fruktpress. Ska vi göra nästa gång. Wee. Det blir intressant. Wee. Vad tycker ni om att vi gör det här istället för Thorncraft? Skriv i kommentarerna. Ja, det är ju snart slut så att... men vi ses nästa gång. Det gör vi. Hejdå! Hej.